Ja, Bokklubben som vi befinner oss i nu den firar tio år. faktiskt och Det har varit en av de roligaste dagarna, tycker jag. Därför att Själva utmaningen här det är ju att få alla er där hemma att läsa ännu mer. Och Det har många gäster bidragit till. tror jag, att den lusten att lusten läsa. Vi ska prata om vad som har hänt under de här tio åren. Vad en sån här, ett sånt här samtal om böcker bidrar till och inte minst om poesins betydelse för Bob Hansson. Är här också. Välkommen hit! Tio Tack. år har det också tagit för dig att komma ut med en ny diktsamling. Är det inte så? Tio år ja, det har tagit tio år att inte skriva dikt. Men nu har du hittat hem, tror jag du har du sagt. Mm. Ja. Mm. Mm. Och så har jag bjudit in Åsa Bäckman som skriver om litteratur på dag i Dagens Nyheter, och, och kritik. Och även eh, krönikor ja. om kulturmän och annat, som får sätter, igång, sätter igång mm. saker. Men just man, det, ja, mm. var, mm. var, ja, det var en det debatt. Så nu har Ebba Witt-Bratström tagit över stafettbinden? Ja, kan säga. hon var här ja. häromdagen Men, och pratade ja. om det. Var Men... det är den artikeln som triggade igång mm. den separationen? Deras separation? nu ja. Ja, vet vi inte. Jo, nu säger vi så. Ja. det, och vad ska jag säga, det fortsätter, Fortsättning följer, får man säga. På det Det är ja. böcker på gång. Här, där. Men Vad tror du, Åsa? Tror du att den här typen av samtal som vi har tror du att det inspirerar? Vi har suttit I tio år och jag har suttit här och pratat med olika författare och personer som älskar böcker. Jag litteratur. tror absolut att det inspirerar. Och att jag tycker att det är jättebra att det som mer var reserverat för kultursidor förut... Alltså den typ av mm. samtal om böcker har ju flyttat ut. Det ska man säga att Dagstidningarna nu konkurrerar med bokbolag. Vi har ju Vår boklördag och Svenskan satsar också mycket på böcker. Och sen också att mer i radio och mer i tv. Och jag menar, Ju fler såna program, det är, desto bättre. Mm. För att Det gäller ju att det inte blir introvert och stående, utan att det blir precis så sprängfyllt av känslor och mm. dramatik och allt vad det är, som, det inom, är. Ja, som det faktiskt är. Fast det behöver ju också bli introvert och stilla stående. Det är ju också en av, en av litteraturens liksom, present till världen på något sätt. Men då behöver man vara med sig själv och boken, eller hur? Ja. ja. Tänker jag. För att jag tänker att det här programmet mycket ska vara att man ska börja läsa eller ta tag i den här boken vi pratar om och hamna i det läget som du säger. Mm. Jo, men Precis det introvert och stilla staden, det är väl inte så bra kanske tv? Nej, men det är ett härligt inte. Kommersiell tv är <laughs> det. <blir> Jätte dåligt. <laughs> vad, vad, vad tycker du har hänt om vi tittar på den här tioårsperioden? Har det hänt något som man kan se vad det gäller det offentliga samtalet med litteraturen? Du är en sån här estradpoet, du har ju fört ut. Poesi på ett sätt som inte riktigt fanns för på det. Ja, jag har fått komma till andra platser. Jag, jag betraktar mig inte som en estradpoet, poet. Ah, och okay. poeter har alltid läst upp dikter, till och med Jag gick innan boken då av så. Men äm, jag har ju varit helt off poesi sedan i tio år. Jag var helt ointresserad av poesin, men nästan faktiskt. Sådär. Sådär så där ointresserad som man kan vara av ett ex en period. Trött? Ja, inte lite klar, färdig. färdig. Mm. Nyförälskad i något annat, mm. på något sätt. Mm. Uh, det, men Det jag tycker verkar vara att... att, att nu, nu, poesin var väldigt stram väldigt länge, återhållen och opolitisk. Mm. Och poesin har väl liksom blivit frodigare. Mm. Det är tjockare diktsamlingar. Uh, och det är en ton som är lite närmare det talade språket. Mm. Och det, kodordet är nog inte längre stram. utan utan något annat. Och det har blivit mer politiskt. Po politiken Det fanns ju en tid där man talade om Tranströmers metaforer som att det inte var lika fint som att skriva mm. eh, på ett annat sätt mm. som man förknippar det med fin poesi. Mm. Ja, det kan man väl säga att den typen av... kanske För 30 år sedan Man tänker att läsande människor i Sverige också hade relativt stort hum om vad som hände i någon slags sorts mainstream-poesi. Det kan man väl säga det är nog mindre mm. nu. skulle Skulle mm -hmm. jag säga. Skulle inte Du hålla med ja, om det? Du vet eller? ju så mycket mer om Nej, vad jag. Nej, <laughs> det tror jag inte alls! Men, men jag tror det. Eh, så att liksom, På ett sätt är ju poesin lite mer i, i marginalen men där är den livskraftig. Mm. Mm. Varför är det så? Då? Det finns tänka... ju många fler arenor att föra ut poesi ja, på. kan man ju säga också. ju det, det finns ju liksom hela nätet. Menar, som... mm. Men om man tänker ändå det som avspeglas liksom i dagstidningar i ditt program och så, så kan jag tänka mig att det ändå är mm. mindre poesi. Det, kan, det, kan, det har en massa olika skäl. till, Men jag tror att poesin har svårt att konkurrera på en liksom mer kommersiell bokmarknad. Tills den blir tonsatt, ofta. Tills den blir tosad. Då ja. blir det en helt annan spridning. Mm. Det kanske är så att poesin inte har varit så närvarande med det på tio år. Eftersom jag inte har råkat släppa någon viktsamling då. Nej, men precis. Nej, precis det kan så absolut en ting fick jag vara lite självupptäckt. Men du, du, vi kan titta på när du var med en gång. Och du fick en <laughs> fråga eh, som inte alls handlar om poesi utan moral. Det är en väldigt rolig fråga. Du ska titta på hur du eh, svarade faktiskt. Om du hittar en tusen lapp för snabbköpet, vad gör du då? Stoppar du i fickan eller går du inte till kassörskan? Eh, om kassörskan var väldigt snygg eller verkade intressant på insidan, då okay. kanske. Nej, ja, kollar du det innan. Alltså? Hur kollar man om någon är intressant på insidan? Ja, men, men, men man känner, om man är poet så känner man det på sig. Om hon har så fina sinben och uring så vet man att hon är fin. På då, får insidan. Hon här, då får hon den ja. Då tror jag att hon är en ärlig person. Nej, men jag tror väl att jag skulle stoppa den i fickan. Jag vet inte varför. jag skulle ge den till Nej. Okej. Ja, Det var <laughs> du, för tio år sedan. <laughs> ja, precis. Jag kunde inte lyssna på vad jag sa. Jag bara, o vad slärt, och, vilken fräck grej i håret! Men det var inte så vanligt precis, så att man bjöd in äh, poeter kanske på det sättet. Som, där var ju du viktig. Att Du blev en person som många hade ett förhållande till. Vill du ha vatten? Ja, mitt kaffe. Eh, vad har hänt med skönlitteraturen innan vi vänder tillbaka till poesin? tycker du Osa? Under de här tio åren då, så ska jag nog säga nog att det var ett, ett otroligt starkt verklighetssug. Faktiskt. Ja. Både med väldigt mycket så journalistik som har kommit ut i bokform alltså reportageböcker och så, eh, mycket däckare som också har det här, alltså verklig, är verklighetsförankrat och sen även de här mer autofiktiva böckerna, så alltså typ om man säger det portalverket som Min kamp alltså mm. som, som gör litteratur av vardagen. Alltså det ligger väldigt nära, eh, nära ett vardagsliv, om man beskriver det. Inte lika mycket så här ren fiktion. Och sagoberättande, nästan. Alltså historieberättande har fått stå tillbaka. Ja, och Sen mm. så har du förstås fantasy-litteratur som mm. går åt, verkligen åt andra mm. hållet. Men den där liksom, lite mer breda berättande romanen. Mm har inte haft det helt lätt. Men det där håller på att ändras nu. Ja, Ja, vad ser ser du för tecken? Ja, men då se, till exempel då jag Om man tittar på eh, den stora maj triologin Kerstin Strandbergs... Mm. Kerstin Strandberg, ja. Mm. Eh, till exempel den, hennes eh, bok. och Jag tänker Lena Andersson till exempel också, som är... Eh, Ja, som har precis den där, lite, i god mening, mainstream äh, berättande Inte allt för krångligt i formen, men verkligen suget tag i läsaren. Jag menar, om man säger så här... Lena Andersson när hon kom med sin upp Hugo rask -uppföljning, kan man säga, mm. här, så, det var ju verkligen ungefär som när det släpps nya avsnitt av en tv-serie. Att Folk säger jag måste bara få läsa den här mm. boken. Och jag vet nästan ingen... Inget boksläpp som har haft sånt sug runt omkring mm. de senaste åren. Och egen i förfarande pratade alla om. hela tiden. Ja, har du precis. läst? Fin du ja. Ja. hos Harry Potter. Ja, det kanske man Men, vad är det, med. Men det, det, finns det är sånt stora sånt. känslor, det är liksom kärlek, det är, kärlek. Det är attraktion. Det är mycket ja. av de här stora, klassiska berättelsernas känslor som har fått komma fram. I Absolut. De Och jag tycker också att Man ser liksom en yngre generation nu som på bred front faktiskt just är intresserad av berättande. Så jag mm. tror att det här kommer, om, om vi sitter här om tio år igen, då tror jag att vi kommer se att det har stärkts. Det gör vi absolut. Vad, vad tänker du om skönlitteratur? Du har ju nu haft en sån period där du har skrivit romaner. Mm. Håller du med? Om den här, att det är... ja, men Det gör jag. Jag tror att Verkligheten kanske som, som en eftersvallning av alla de här och va? var varför, varför, varför läsa en bok som någon har suttit och hittat på mm. när man kan få läsa något som faktiskt har hänt på riktigt? Mm. Och som kan också ha att göra med alla den här explosionen som kom man kändis Biografier mm. där förläggare letar upp alla möjliga slags människor. Du måste skriva din mm. bok. och berätta det, om det gick till. Fast Jag kan ju sakna att få gå in i en helt annan värld än den jag själv befinner mig i. Det är kanske den reaktionen vi ser nu. Ja. I och med att Berättandet tycks komma tillbaka. Mm. nu så är det du förmodligen som väldigt många andra, och som författarna själva. Mm. För jag tänkte Per Westberg sa ju någonting som som jag kanske man vill ju leva om man fick många olika liv och det har man möjlighet att mm. göra i romaner så mm. eh, och även när man skriver förstås men men det kan ju varje människa göra egentligen och då ska den där världen vara ganska långt ifrån min värld tycker jag för att mm. det ska liksom jag ska bara försvinna in i en helt annan värld. Mm. Fast för många är det ju tvärtom. Att ja. Ofta börjar läsningen med att man läser någonting som är ganska nära. Identifikationen. Ja. Mm. Det här är en lite ärligare, friare mm. version av mig själv. Mm. Eller någon som har det ännu lite värre. Och så blir det ofta en debatt kring det, då för många känner igen sig. Mm. Som Lena Anderssons roman faktiskt mm. ledde till. Mm. Och Det blir det ju inte mer de andra, som är kanske i en helt annan värld. Nej. Sen får man väl se vad som händer... också, Jag tänker, med... Nu är det ju väldigt stort i USA med så här självpubliceringsböcker där mm. folk går helt förbi förlagen och skriver mm. sin egen historia rätt ut och ändå får otroligt många läsare. Mm. Eller att man nu när böcker digitaliseras så kan man man ju ju se precis, man kan ju mäta precis var läsaren blir uttråkad mm. eller slutar ja, läsa. Vad hemskt! Det. Precis. Och då kan man ju tänka sig... att det... Det skulle bli intressant att se om det på något sätt påverkar du hur man skriver. Mm. för att liksom hålla läsarens uppmärksamhet vid Eller redigerar i realtid. Ja, precis. Så när mm. boken har legat ut ett tag och så stryker man lite. Ja. där. Om... Och sen Exakt. heter det där fanlit som ju ofta används i fantasy. Och, eh, jag menar, att man fortsätter en mm. berättelse på nätet. Att, och Där har det ju uppstått ser man ju begåvningar som har mm. lyckats. och Det kan man ju tänka sig... här Klassisk litteratur att det skulle kunna hända också. Ja, vem vet. Fort, för man ofta undrar ofta hur gick det gick sen. Mm. Mm. Ja, eh, Dr. Glas är väl ett exempel på det. Exakt. Mm, Gregorius som kom sen. Mm. Eh, du är nu eh, aktuell med din nya diktsamling. och Jag bad dig eh, bara att läsa en liten grej bara så man bara får en känsla av hur det låter nu, mm. Så här tio år senare. Det kan det låta så här. Att gå förbi... Det en gammal ubåt uppställd på land för allmän beskadan Som att se allt i en själv som en gång utgjorde ett hot har förvandlats till en dikt som inte förmår något annat än att graciöst rosta sönder mellan raderna mm. Mm. och Så är det ofta med Sen så sitter man kvar och bara Tar in. tar in de där raderna. Mm. Du älskar poesi? Ja. Mm. Och Jag tror att många fler skulle kunna älska poesi om man bara inte hade den här enorma respekten för den. Ja, just det. Mm. På, I Danmark så, så finns det ju ett exempel på att poesin verkligen har hittat ut på ett helt annat sätt. Vi har ju eh, exempel här. i är Hassan, till exempel. Ja. Eh, vad beror det på? Vi är ändå rätt lika länder. Eller också inte. Eller inte, tycker jag. Jag bodde ett tag i Köpenhamn och uppträdde i Köpenhamn och för mig var det en väldigt, väldigt skillnad som var lite otäck. För att folk längst bak kunde skrika att jag var en dålig poet medan det pågick. Oj. I Sverige twittrar man ju det långt i efterhand på något sätt och sen kunde samma människa ändra sig. Det var en helt annan en helt annan dynamik, och också att väldigt etablerade poeter som är närvarande på kultursidorna delar scen och plats och rum med nya. Mm. Att glappet mellan fin och fult är mycket mer utsuddat. Mm. Som jag tror jag lär, inte bara inom mm. för Danmark och gäller överhuvudtaget. Sambi har pratat om det att i Sverige det är det antingen får man publik eller stipendium. Mm. Eller att det, är ja, det är strängt. På ett annat sätt. Men håller det på att ske någon förändring? Ja, hopp. Jag tror att eh, över tid så kommer det där förändras. Mm. Eh, jag hoppas det. Jag tror inte att det är helt obetydligt att vi faktiskt har en akademi. Om man nu pratar om mm. det. med parvésparer, att vi mm. har lite det här... fin kultur. Ja, en sån institution verkligen mm. som, är, som faktiskt inte är Danmarkar. Mm. Och där med Förstärkt och förtydligad hierarki. Precis, eller? precis. Mm. och vilka som är akademina. Och som bestämmer och är, vad som är fint eh, ja, att läsa. Även om det finns väldigt mycket åsikter mm. uh, runt omkring akademin och så mm. och, uh, så är det likväl. Det finns en lite så här rikslikare där mm. uppe som jag tror faktiskt har, har större betydelse än vad man tror. Mm. Mm. Men då när tänker jag när Det fanns en här debatt om just metaforen som du nämnde innan. När Man sa, mm. att metaforen var för, man sa ju till och med att det var ett förtryck av läsaren. Mm. Jag fattade inte riktigt mm. hur det gick till. Men, men, men akademin har ju gett sina poesipriser ofta till Metafor, triv... stina ja. poeter. Mm. Så det är ju faktiskt ju en tecken på att akademin inte bestämmer. Eh, eh, Absolut. Ja, men om man, tänker, om man tittar på deras stipendier till svenska poeter mm. då har de ju varit ganska, just gett mycket priser just till... En lite mer så här form-avancerad mm. poesi, fast inte lika mycket kanske på själva Nobelprisen. Mm. Mm. Ja, akademin, eh, den svenska akademin är ett kapitel för sig. och eh, Vi kan prata mycket mer om det, vi ska vi göra en annan gång, för det finns mm. mycket spännande att säga. Eh, tack så mycket för att ni framförallt du och Osa, kom hit. För att jag vill gärna att du sitter kvar. Vi ska få höra mer ur din diktsamling. Vad handlar det om egentligen för Man kan läsa mycket om kärlek och barn. och allt möjligt